fräsig den här. Vilken? Bilen. Ja, ja. Fräsig som attan. Verkligt modernt. Plug-in hybrid. Men du kör ju väldigt långsamt. Det är ju för att jag släpper på gasen. Vad är det för påhet? Eco-friendly. Precis som den här bilen. Eco? Ser du, när vi närmar oss rött nu, jag bromsar inte ens. Ja, men det är ju grönt. Jag är jätteduktig på det här med eco-körning. Du förstår. Extra eco-friendly. Det är att inte stanna helt vid rött, utan att fortsätta rulla när det växlar om till grönt. Men hur ska jag komma ihåg det där? Memoblock i kub kanske? Du, är jättebra det där med eco-drivingen. Det är helt rätt att släppa på gasen som du gör. Vet ni varför ni har varit på Clas Ohlson egentligen? Om du handlar 24-pack Värta batterier på Clas Ohlson och delar med dig av dina bästa eco-driving-tips, då har du chansen att vinna en sprillans ny Kia Niro plug-in hybrid. Kan jag vinna en bil? Om jag köper batterier och har lite pejl på det där med eco-körning? Det heter eco-driving.